Hej Niklas! Vi är på Barsebäck Resort, en av Golfsveriges mest klassiska platser. Här har vi 36 stycken hål, det är 2 stycken banor, Pines Course och Ocean Course som vi befinner oss just nu på. Så båda liksom kännetecknas av den här unika skiftningarna mellan karaktär. Här på Ocean Course, vi är nu på Strandheden just nu, som också kompletteras av tallskog och en del parkelement där under första 9. På Barsebäck här, då är det också en grej som man verkligen kommer att få gå i närkamp med. Det är vinden. Vi står här på 10:ans 10 och det är rak, härlig medvind. Man känner att nu vill man skicka på. Och här har vi någon som kan skicka på, Niklas Björnsson. Hur löser vi det här? 360 meter och ett härligt drive i rak medvind väntar oss. Ja, exakt. Och det ska vi ta tillvara på. Medvind gillar vi. Medvind gillar vi när vi ska slå långa slag. Och nu har vi ju en driver i handen och vi ska ta så mycket vara på vinden som vi bara kan. Vi måste slå upp den i luften. Och det är klart att ska vi slå upp den mycket i luften, som jag brukar göra, då brukar jag pegga jättehögt. Upp med bollen. Så mycket som det bara går. Långt upp över klubban. Perfekt. Oj. Här kommer det bli, den här kommer att launcha, kan den här, man säga. Den här ska launchas. Ja. Den ska hela vägen upp på grinen. Ja. Och det är klart att för att få upp den så mycket i luften med en klubba med så lite loft. Upp, pang. Då måste vi också ändra lite grejer. Så det jag ändrar på, det är att jag egentligen ser till att vara kvar jättemycket bakom bollen. Så jag tar ännu mer lutning, ännu mer uppförsbacke i överkroppen, den vägen. Och sen är noga att vara kvar här bakom bara. Så att jag inte dyker på den och träffar peggen, för då blir det bara pannkaka av allting. Nej, då blir det riktigt illa. Det verkar inte som att du flyttade fram den speciellt mycket i det här läget. Ändå. Nej, jag flyttar fram den lite grann, men inte speciellt mycket. Jag löser problemet med att flytta överkroppen, eller ryggraden, bakåt. Ja. Där, till dit. Inte flytta mig till högersidan utan jag, den vägen. Och sen ser jag till att vara kvar här borta bara. Och sen förhoppningsvis bara skeppa upp den i luften. Jajamensan. Nu har vi ett utslag. Och sen givetvis så kommer ju ett inspel vänta i samma vindriktning. Det är ett slag som jag och många andra spelare kanske inte känner oss helt trygga med. Liksom, vi vet inte riktigt vad kommer att hända med bollen. Där, vi får så mycket spin på den och så i medvinden. Har du några bra tips för just järnslagen i medvind? Alltså medvind, jag tycker det är jättesvårt. Bollen beter sig inte alls på det sättet som man har tänkt sig. Och jag har svårt att lista ut någon formel på själva medvind. Framförallt när det blåser så här mycket. Men det är klart att vi kan ju inte landa bollen ända hela vägen upp i flaggan. Och det blir inte så mycket spin i bollen, så ibland så bara dör bollen i medvinden. Ja. Det är ett klurigt sak som man måste öva på. Men här har vi en formel. Alltså pegga högt bakom bollen, skicka iväg den, launcha den. Det här vill jag se. Ja! Nu jävlar, nu ska den få åka. Nu ska du skicka. Höll peg! Se till att... Det är bara som att ta i en ratt och bara vrida. Och så var kvar bakom bollen. Upp i luften. Och då kan vi tjäna otroligt mycket längd. Nu Erik, nu smäller det. Där är du. Jajamensan, jag tror nästan vi har bytt postnummerområde. Härligt. Vi kommer ju sen och också möta slag egentligen som då vi har vinden emot oss. Och där kommer vi också behöva ta hjälp av din kunskap liksom mot vinden. Så nu är jag först och främst nyfiken på att se hur otroligt lång blev den här. Jag tror den är på grinen. Det här är ju något som man känner igen från otaliga tortävlingar. Och nu har vi spelat oss fram hit till avslutningen på Ocean Course. Och jag är lite gåshud inför inspelet här på 17. Vi ser ju havet mellan träden här borta. Det är en riktigt, riktigt härlig miljö. Och din drive på 10, den gav mig också lite skönt pirr här på armarna.
Den var en riktigt härligt skott i medvind. Och nu står vi här med vinden i snoken istället. Ja, kommer in här från det här havet som vi ser där läcket bakom. Nu står vi inför en annan utmaning. Lätt här att man vill lägga på lite extra. Och ja, man bankar på bollen, den ställer sig i vinden och det går inte alls bra. Niklas, hjälp oss. Hur ska vi göra här då? Ja, precis. Här är det lätt att man liksom... Ja, vi har 115 meter kvar, så att det är inte jättelångt. Och det är klart att mjukt, fint slag. Ja, men nu har vi ju vinden rakt in i snoken. Och 115 meter blir ganska långt då. Det vi inte ska göra är att sätta mycket höjd och mycket spin i bollen. För då blir de här 115 meterna jättelånga. Så det jag gör, jag tar mer klubba. Om jag i vanliga fall hade slagit en wedge, så är jag säkert... Jag har en sjua i handen nu. Så pass alltså? Ja. Jag är lite osäker om den räcker överhuvudtaget. Ja. Men det jag kommer att göra, jag kommer att flytta tillbaka bollen lite grann i stansen. Och sen är knepet nu att inte slå så hårt på bollen. Ja. För så fort jag slår hårt på den, då blir det mycket spin och bollen reser på sig. Så det blir en mjuk sving, bollen lite tillbaka i stansen. Mycket klubba. Just det. Och, precis, så här har vi alltså 9, 8, 7, alltså det är tre klubbor till. Jajamensan. Och jag är inte säker på att det räcker heller. Nej. Men jag ska göra ett försök. Och sen tricket att svinga lugnt. Just det, precis. Inga branta hugg här, så vi sätter mycket spin på bollen, misstänker jag. Det vill vi inte se. Vi vill få ner bollen. Låg bollbana, mycket klubba, lugn sving, lite spin. Jajamensan. Det är planen i alla fall. Ja, men du, det låter nästan lite sådär vackert. Nu börjar jag blir nyfiken här. Ja, det blir faktiskt jag också. Ska vi göra ett försök på den? Det tycker jag. Mm. Det tycker jag också. Bak med bollen i stansen. Mjuk sving. Låg spin. Låg bollbana. Nu kommer den. Ja, du. Jag går och köper en ram. Och så, sen så sätter vi den där som en tavla i klubbhuset. Otroligt vackert slag, Niklas. Erik, det har varit jättebra. Ja. Riktigt, riktigt starkt levererat. Där fick vi den. Kröp upp fint. Höll sig liksom under vinden. Damp ner mjukt där. Smekte sig runt pinnen. Och nu ligger den där för en riktigt, riktigt härlig birdieputt. Jag är otroligt glad över att vi har spenderat den här förmiddagen på Ocean Course här på Barsebäck. Jag känner att jag har lärt mig mer om vindslag. Både med och mot. Så ska vi summera de viktigaste punkterna igen. Vi börjar med medvinden. Där skulle vi exempelvis tänka på pegga högt, va? Pegga upp med bollen i luften. Kvar bakom bollen och bara iväg med den. Just det, högt, precis. Högt, högt. Precis. Och så hade vi lite andra förutsättningar när vi skulle spela in. Var inte blyg och ta många mer klubbor. Se till att svinga lugnt. Det är jättesvårt. Men få bort spin ur bollen. Lägg tillbaka bollen lite grann i stansen. Och försök att slå den lågt. Den kommer att gå lågt med lugna svingen. Det är receptet. Härligt. Niklas, jag tror vi har en birdieputt att ta hand om. Det har vi. Ja. Och den är nära. Tänk att kanske få göra birdie på hål nummer 17. På hål nummer 17 på Ocean Course.